Jag scoutar dem i gropen. Spiky has left the server. Pumpjäveln blockar mig. Eller HOS på honom tror jag. Kollar jag han förbi. Rullar inte snart av. Och så kommer han fram, båda är banan. Nej, mitt, en kommer CV. Ingen rätt att spela med FPS-dropp. Has left the server. Skjut mig! Men jag släpper. Och så, åh vad du är dålig! Då. Sen är det färdigt. Like, smyg in på B, smyg in. Vi lurar dem bara. Smygvinner! Lol, när man har scout och smyger ser det ut som man springer. Bra inte, spring där fritt! Jag har VH. Ducka. Jag ser ingenting. Hoppa och dö, hoppa och dö. Gud, så. Åh, jag fick han! Brutal Mood has left the server. Jävlar vad jobbig då. Spring till gropen. Jag låg ju där. Men spring bara. Det är bara bryta kniven när man springer ner. Jag håller sett i spawn. Du tror du kan det, du är för dålig. Man kommer ju här. Du var... Jävla laser! Jävla dålig! Gammelbjörn. Jag köpte AK för billig peng, nu har jag bara 30 skott. Åh, jag har ett huvud av han i lullmörke. Jag borde börja mig inte till spawn. Bakhåll.